Efter Riks avslöjande beslutar Skolverket nu att återkräva pengarna från Rajo. Riks har under en tid granskat kulturföreningen Rajo i Nynäshamn. Vår granskning ledde fram till att Skolverket öppnade upp ett granskningsärende mot föreningen. Och nu har beslutet kommit från Skolverket och de kräver nu Rajo kulturförening på 559 000 kronor. Skolverket kommer heller inte att betala ut resterande belopp till Radio för höstterminen 2021 skriver de i sitt beslut. I beslutet går att läsa följande. Era uppgifter om kostnader för hyra av lokal hos ABF kunde inte bekräftas. Ej heller att ni har fått hjälp i marknadsföringen av er läxhjälp av ABF. Skolverket kunde vid kontroll av er hemsida heller inte bekräfta möjligheten för elever att delta i en kostnadsfri digital läxhjälp. Det framgår heller inte uppgifter om platser för den fysiska läxhjälpen på er hemsida, vilket är en förutsättning för att kunna delta. Skolverket skriver sedan att de bedömer att föreningen lämnat in oriktiga uppgifter vid ansökan om bidraget och att det heller inte finns uppgifter som i tillräcklig utsträckning styrker att de bedrivit läxhjälpsverksamhet. Raio kulturförening har fått chans att komma in med handlingar till Skolverket. Men Skolverket har bedömt att de uppgifter Raio kommit in med inte varit tillräckliga för att Skolverket ska kunna omvärdera sitt beslut. Tack för att ni tittar på Riks.